Mitt namn är Hugo Nordahl och jag ligger just nu på mitt nyrenoverade kök. För de senaste veckorna så har vi förvandlat ett gammalt, ovårdat kök till det här. Jag tömde alla mina pengar och köpte ett renoveringsobjekt från Kronofogden som inte hade setts över sedan 1968. Och i tidigare avsnitt har jag och Alexandra rivit ut det gamla köket från 68. Kika gärna på det klippet. Vi har även byggt klart sovrummet och nu ska vi dyka in i en helt ny video. Så vi ska börja med att montera kyl och frys och ugn och mikro. Det ska vara på denna sidan och sen så kommer vanliga köket vara på den sidan. Så det första jobbet blir att bygga ihop de två högskåpen där kyl och frys ska vara integrerade och ugn och mikro som kommer stå bredvid kommer vara integrerade. Och till min hjälp så har jag Alexandra. Och det som hon håller i handen är skenorna som högskåpen ska fästas på väggen. Så vi började med att mäta ut höjden som skenorna ska monteras och kollade så att det fanns reglar, och om det inte fanns reglar så satte vi in plugg för att skruvarna ska fästa. Väggen som skenan fäste på var inte helt rak så jag fick sätta ut distanser bakom, och sen så lyfte vi dit båda skåpen som vi monterade ihop här. Vi har förberett lite som i matprogrammen. Skruvade ihop dem med varandra och sen skar jag ut hål för ventilation och eluttag. När eluttag och ventilation var synligt så satte jag ihop resten utav högskåpet där kyl och frys ska sitta. Nu är stommen för kyl och frys och ugn och mikro på plats. Så nu ska jag montera luckorna. De första luckorna i köket. Jag är taggad. Nu kör vi. Och luckorna som jag har valt till köket är Havstorp grå. Här har vi dem. Och kylen kommer byggas ihop med 4 stycken luckor. En 100-lucka för kylen, en 80-lucka för frysen och en 40-lucka för utrymmet som är ovanför kylen och frysen. Så jag började montera gångjärnen på luckorna, och här är någonting som jag önskar att jag visste innan jag började. Det är att IKEA har skickat med 2 sorters gångjärn. En som kan öppnas 110 grader och en som kan öppnas 95 grader. Och på kyl och frys så ska det sitta gångjärn som kan öppnas 95 grader. Men det stod ingenstans, utan det var någonting jag märkte senare när jag hade några 95 gångjärn kvar som inte passade på de andra luckorna. Första luckan. Eller passa gör de, men de ska skruvas och de här klickas bara i. Så ja, jag fick göra om det här senare. Men det ser bra ut nu i alla fall. Nu ska vi ge oss på tinad, våran kyl och frys som ska in i högskåpet. Så jag börjar montera de här fästena som ska på luckorna sen, så att kylen och frysen kan öppnas när man öppnar luckorna. Och efter det så monterade jag tätningslisten som ska sitta på kylen. Och när allting var preppat på kylen så var det dags att lyfta in den i högskåpet. Och här var det väldigt bra att vi var 2 personer att göra detta, för den är väldigt otymplig och tung. När kylen var på plats så var det dags att börja sätta ihop över- och underskåp. Och till min hjälp så kommer jag ha Adrian och Emil, 2 kanonkillar. Följ dem på Instagram. Nu ska Emil förklara fläktskåpet. Man ska montera lite olika beroende på hur fläktuttaget går ut då liksom. Om vi kollar på våra ritningar, antingen så kommer den gå på högersidan av skåpet inuti eller på vänstersidan. Så Emil mätte ut det första 40-skåpet som är närmast väggen för att sen se var skåpet för fläkten kommer hamna. Så här ser vi att vi kommer förmodligen vilja ha vårt som går rakt ner här då. Så vi kör höger. Kanon. Toppen. Så vi monterade ihop det sista överskåpet där fläkten ska sitta. Och efter det så skruvade vi fast de här plankorna där ugn och mikro ska fästas. Och det ni ser här på videon blev en liten felmontering för vi satte den för långt ner.
Men vi får i alla fall ett hum om hur ugnen kommer sitta. Alltså idag har vi fått gjort så mycket. Adrian och Emil har varit här sedan klockan 9 och vi har krigat. Vi har byggt klart lådor. Vi har innelådor i lådorna. Det är modernt. Vi har byggt klart stomme till häll. Vi har byggt klart stomme till handfat. Allt sånt. Sen så har vi kvar en diskmaskin att sätta in här. Här har vi byggt överskåp. Vi har fläktskåp. Vi har överskåp 80, överskåp 60, överskåp 40. Vi har fått in ugnen. Vi har fixat så att kyl och frys hänger med när man öppnar dörrarna här. Så vi har fyllt på här också med nödvändigheter. Vi har kommit skitlångt med köket. Vi är lätt 50% över vad som behöver göras, vilket är fantastiskt. Så nu är det snart en ny dag med mer köksbygge. Nu ska vi montera de här skenorna på den väggen där vi ska sätta överskåpen och underskåpen. Och väggen där över- och underskåpen ska sitta är 246 cm bred. Så då ska vi skära till de här skenorna 246 minus cirka 3 cm. Så 243 cm långa skenor ska vi ha. Och när man sätter upp skenor så är det bra att använda sig av ett sånt här laserpass som skjuter en rak linje på väggen i den höjden jag vill ha. Och jag använder mig också utav en sån här regelsökare så jag kan markera ut var reglarna sitter bakom gipsskivorna. Och sen så markerade jag ut var hålen ska sitta med hjälp av den här korta skenan som kommer sitta längst till vänster. Nu har vi gjort lite markeringar här ovanför lasern vart skenan ska sitta någonstans. Och några hål kommer vi behöva plugga och några hål kan vi sätta skruv i direkt. Och jag tänker att jag ska sätta en skruv som är ungefär på mitten av skenan eller i alla fall en liten bit in. Så att vi lättare kan arbeta med var nästa hål ska sitta. Sen var det bara att skruva fast alla skruvar i skenan så att den är stabil på väggen. När bottenskenan var på plats så mätte jag ut var den övre skenan skulle sitta med laserpasset och skruvade fast den också. Började med att sätta en skruv i mitten för att kunna balansera skenan på den och sen så monterade jag resterande skruvar. Nu har det äntligen blivit dags att sätta upp skåpen på skenorna. Och det första skåpet som ska upp är ett 80-skåp längst till vänster. Andra skåpet är ett 60-skåp. Nästa skåp som ska upp är fläktskåpet. Och det sista skåpet som ska sitta längst in i hörnet har fått en liten skada i bottenplattan tyvärr. När vi monterade stommarna så var det en spik som var lite defekt så att den gick in snett och gjorde sönder bottenplattan. Men vi kan fortfarande förbereda de här så mycket som möjligt genom att montera luckor och allt annat under. Så det ska vi göra nu. Men innan luckorna ska på så ska stommarna fixeras i varandra så jag tvinnade ihop dem och sen så skruvade jag fast dem enligt instruktionerna. Och när stommarna var fästa i varandra så satte jag i de här pluggen för att få på hyllplanen. Nu är det dags för luckorna på 80-skåpet och det ska vara 2 stycken 40-luckor som ska öppna åt varsitt håll. När luckorna var förberedda så monterade jag gångjärnen på skåpen och nu äntligen ska den här på. Första luckan är uppe. Nu kör vi. På de här små gångjärnen så finns det en liten pil och den ska ju peka utåt. Jag lyckades ju sätta alla åt fel håll på första skåpet. Men nu gör man inte om det misstaget. nu är det dags att montera köksfläkten. Och den här hade det varit bra att vara 2 när man sätter fast. Så en håller och en skruvar. Men med mitt huvud som bärhjälp så lyckades jag ändå få den på plats. Under alla underskåp så ska det vara såna här fötter. Och de skulle man egentligen satt på när man var lite fler pers här. Men vi ska försöka få på dem ändå. Nu har vi kommit fram till diskmaskinen. Den ska in här emellan. Det blir en full integrerad diskmaskin, en stor variant. Och detta är allt ni får se av diskmaskinen i denna videon för... Vi kommer inte så mycket längre på diskmaskinen just nu. För den ska monteras med när bänkskivan är på.
Så det är då man fäster luckan och man ser gliporna och så vidare hur man ska öppna den. Men det vi ska göra nu är att de här 2 vattenrören som är inkommande, varm- och kallvatten. Och för dem behöver vi såga ut 2 hål i 80-stommen här på höger sida. Så jag mätte ut hålen och borrade upp dem. Och sen var det dags för avloppsröret. Och det kommer gå på baksidan av 80-stommen och in genom det stora hålet. Jo. Det är tur att någon är med i matchen här. Nu sitter alla luckor på över- och underskåpen som går att fästa än så länge. Så att vi monterade den nedre luckan där ugn och mikro ska sitta. Sen åkte mikron på plats och det övre skåpets bottenplatta plus lucka. Det som är kvar här nu, det är att justera gångjärnen så att gliporna blir snygga. Och sen skruva fast mikro och ugn så att de hamnar på plats. Nästa uppgift är att såga ut diskho och induktionshäll. Och ni ser hur det går för mig. Det kommer vara mycket bekymmer som stöts på där. Det kommer inte få plats i denna videon utan det kommer komma i nästa avsnitt. Så missa inte det. Då kommer ni även få se när min fantastiska teknik används till att knäcka kakel. Hela köket ska kaklas och det kommer jag också göra helt själv. Så följ med och prenumerera på den här kanalen så ses vi nästa vecka. Eller ja, kanske blir det 3 veckor. Vem vet? Tjingeling!